legat. Men gud! Vad är det? Stanna bilen! Nej, jag vågar inte! Stanna bilen! Nej, jag vill ha det här gjort! Jag tycker det är obehagligt alltihop. Blev det brännmärke? Bil, jag bestämmer. Ja, men du har i alla fall slutat skvala. Det lär nog kosta en hel del att få ordning på det där huset. Jamen, jeg gør det selv. Lidt tapet og sådan. Men är du säker på att du vet vad du ger dig in på? Snyggt kostym. Jag är egentligen på bröllop. Grattis. Ja, det är inte mitt bröllop. Grattis. Tell me what it seems like since you came along. I'm constantly under attack. Nej, men jag har haft sönder den, det ser du ju själv. Det här är ju totalt förstört, utan det är bara att köpa nytt för det. Jag är förbannat ledsen för jag har förstört det. Jag ber så mycket om ursäkt för att jag har förstört det här. Det var inte mening. Så. Here comes the king. Can you tell who's the queen? Mr. Jack of Hearts is always stuck in between them all. The train comes the ace with a grin on his face. Tack för skolan. Kan jag hjälpa till med något? Är du bra på att tapetsera? Hur så? Ja, jag heter Olivia, jag bor här. Ja, Jag undrar om Tiger är här. Tiger. Hunden. Nej! Du får hjälpa mig med locket. Nej, men det sitter fan fast. Ja, det vet jag väl. Ja, men vi spolar den i vatten för sig. Ved du hvad, jeg tager en anden farve. Nej, men vänta nu, för den börjar släppa. Ja, men hvem fanden vil have et grønt soveværelse? Vänta nu, får jag pröva igen? Lad nu være! Men vänta nu, för jag kan få upp den. Jeg vil ikke have op dem! Jeg er ikke kommet helt i ordning endnu. Jeg skal renovere. Ja, det förstår jag. Tänker du behålla någonting eller ska du riva och bygga nytt? Nej, jeg havde tænkt mig at male. Måler. Du, jag funderar lite grann. Och jag tycker att det är en bra idé. För jag menar, huset är så stort. Jeg har fået en tomt. Jaha. Jeg skal bygge et hus. Mit eget. Et med værksted, stort værksted og en altan. Det bliver rigtig fint. So what must I do?
Är du inte glad för min skull? Kan du inte vara glad för min skull? Visst. Visst är något man säger när någon bjuder på en cigg eller när någon bjuder på skjuts hem. Det är inte någonting man säger när... När personen man älskar plötsligt berättar något som... Vad? Ingenting. Jag är inte din terapeut längre. Vet, jag är inte din terapeut längre. Nej, jag vet. Jag vet att du ville berätta för mig för att det är viktigt för dig. Och du tänkte att jag skulle bli glad för din skull. Och det är jag. Jag är det. Glad. Jävligt glad faktiskt. Jag är jävligt glad. Uppriktigt. Jag är glad för din skull. Jag är det. Tack. Får vänta länge? Ja.